1383 eller 1363, en patient får en injektion på 5,0 milligram av ett läkemedel. Man vet att denna mängd ökar exponentiellt med tiden och att halva mängden återstår efter 24 timmar. Så har vi Y är lika med C multiplicerat med A upphöjt till X. Det är det. Exponentiellt. Så vi har två punkter. När den har missordinerat, det är 5,0 milligram. Och efter 24 timmar, då har den halverats, så 2,5 milligram. Så har vi två punkter. Så har vi när i är 5, så har vi c multiplicerat a upphöjt till 0, så av vårt c är 5. Det vet vi redan. Ska lösa A. Här är 2,5 är lika med 5 multiplicerat med A upphöjt till 24. Varför är det 24? Det står mängden, halva mängden återstår efter 24. Så har jag dividerat med 5. Dividerat med 5. Så har vi 0,5. A upphöjt till 24. Tar vi 1 dividerat med 24. 1 dividerat med 24. Så har vi, den här blir 1. Så A är lika med 0,5 upphöjt till 1 dividerat med 24. Jag vill inte räkna ut den därför att eller beräkna den därför att jag vill inte avrunda. Så har jag y är lika med c som är 5 multiplicerat med a som är 0,5 upphöjt till 1 24-delar upphöjt till. Det är 24-delar där. Så 24-delar upphöjt till x. Så har vi den här lagen a upphöjt till x upphöjt till y lika med a upphöjt till xy. Här är 5 multiplicerat med 0,5 upphöjt till x dividerat med 24. Och då har vi i. Vad är frågan? När återstår 1,5 milligram? Så har vi 1,5 är lika med 5 multiplicerat med 0,5 upphöjt till x 24-delar, 24, inte 2,4, det är 24. Är det 24 delar? Om vi dividerar båda led med 5 så har vi 0,3. Den här blir 1, så har vi 0,5 upphöjt till x 24 delar. Om vi tar log till båda så har vi, och den går ner, så har vi x dividerat med 24 log 0,5 är log 0,3. Om vi multiplicerar båda led med 24, så 24 här, då blir den här 1, blir 1. Sen om vi dividerar båda led med log av 0,5, log 0,5, så den här också blir 1. Så har vi bara x kvar till vänsterled. Högerled menade jag. Så om vi räknar den så får vi. Vi skulle sätta in den i parentes. Parentes 24 multiplicerar med log 0,3. Och sen dividerar jag med log 0,5. Då blir det 41,69. Timmar ju. Timmar eller x är cirka 42 timmar.